kommer ur svängen och har 100 meter till start. Start, lopp 8. Det är galopp för nummer 5, Candide Castella. Då i spåren går nummer 7, Quick Streamline. Har invändet om sig nummer 6, J.J. Hannevik. Galopp nummer 2, Rhapsody Melon. Diskvalificerad häst nummer 5, Candide Castella, med Mikael Dahlqvist. Tredje häst är nummer 4, Bitsu Tola. Lönsulse Bernhard, följd av nummer 6 i Hannevik, därefter nummer 4, Bad Beats Utola. 500 meter har vi öppnat på 1.14,2. Spåren provar nummer 3, Sankt Ursi i ett angrepp. Det är långt fram till ledande nummer 7, Krieg Streamline. Lucka till andra som är nummer 6, J.J. Hannevik. I denna sug hittar vi nummer 4, Bad Beats Utola. Varvet på raska 1.15,7. Detta med nummer 7, Quick Streamline är främst. Följs av nummer 6 i Hannevik som utvändigt om sig har nummer 3 Santurci. Bakom dessa nummer 4 Bad Beats Utola. Därefter är nummer 11 Mignon FO. Invändigt hittar vi nummer 10 White Sox Haukri. I spåren angriper också nummer 9 Juventus Rodney. Det är 7 Lönsunds Bernhard som länsar på i ledning ensam. 1500 meter tiden 17,1. Det är nummer 3 Sankt Ursi. Tredje nummer 6 J.J. Hannevik. Ända ute i femte spår angriper nummer 9 Juventus Rodney. Sjölöns och Spärnad leder alltjämt. Närmast följd av nummer 3 Sankt Ursi. Tredje fortfarande nummer 6 J.J. Hannevik. Nummer 7, Quick Streamline, som jagas av nummer 3, Sankt Ursi. Ordningsföljden, 7, Quick Streamline, följd av nummer 4, Sankt Ursi, därefter nummer 10, White Sox Acre.